När jag var sådär 11-12 år, då brukar jag alltid stå hemma hos mamma och pappa i deras hall i huset där vi bodde. Och där hade de satt upp en stor spegel så här, så man såg sig själv i hel figur. Vi hade ingen internet på den tiden. Men vi hade speglar, så vi kunde ändå drömma oss bort och drömma. Jag brukar drömma, jag stod där framför spegeln och spelade luftgitarr. Och jag drömde att jag var en jättestor rockstjärna. Och ni vet ju hur det är när man drömmer något. Att något ska hända. Då ska man drömma så stort man bara kan. Man ska drömma att man når stjärnorna med sin dröm. Så kanske man ändå hamnar i trädtopparna. Eller som jag. Jag hamnade hos er här i Malmö ikväll! Underbart. Och när jag stod där och drömde mig bort att jag var en rockstjärna och stod framför spegeln och höll på, så lyssnade jag ganska mycket på min stora tonårsidol David Bowie. En stor applåd för David Bowie! David Bowies låta så var det ofta den här som jag brukar stå där och spela luftgitarr till. Den heter Ziggy Stardust. Really sad, screw the bikes and screw